Tja, jag är i Grekland och som ni kanske ser. Japp, och jag är i Grekland och just på ett sjukhus också. Ja, och just i Grekland. Perfekt liksom. Japp, och jag är lite tråkig. Det är lite uttråkigt här. Vi har sovit här en natt nu och man undrar varför jag är på ett sjukhus. Det har hänt en sak med min pappa och om ni vill veta så skriver jag mitt namn på Snapchat och Kik och Insta. Nej. Ja. Vad som vet, jag filmar en till när jag kommer hem från Grekland. Japp. Hej då. Om ni undrar vad det var för något läte så det är en fläkt. Allt har jag med. Hoppas jag. Ja, annars kan inte vara något som är. Sorry. Ja, här är Grekland. Boring. Jag tänkte bara säga att när jag kommit fram till Sverige så kommer jag lägga ut mer video. Men nu är jag i Grekland så jag har inte så bra wifi. Men japp. Ja, och... vad ska ni vet. Det var ursäkta att jag skrek, men det var en spindel. Sorry.